Hej allesammans och välkomna till en koftak med Klara. Idag så tänkte jag prata lite om att jobba med träning som en självförtroendebyggande sak. Jag vet inte hur man ska förklara det där. Men lite för att boosta sig själv och sitt självförtroende. För det är lite så som jag använder träningen. Att jobba med att jag ska känna mig mer bekväm och trygg i mig själv med min träning. Eller med hjälp av träningen, att jag ska känna att jag som person mår bra och att jag känner att jag får ta plats i den här världen och att använda träningen som redskap att hitta dit. Och det här kanske inte funkar för alla, men det har funkat för mig och jag känner mig mycket tryggare i mig själv jämfört med vad jag kanske gjort tidigare. Och det handlar ju också om andra saker som har hänt i mitt liv, men jag vet att träningen har varit en stor del, eller är en stor del i mitt självförtroende och att jag känner att jag vågar ta plats. Så det kanske inte bara handlar om träningen, utan det handlar också om de som jag har tränat med och de på gymmet och så här, att liksom känna att jag hör hemma. Men i alla fall, det som jag vill säga är att med styrketräningen och den här tunga styrketräningen som jag kör och har kört ett tag, i alla fall ett par år nu, i och med att jag har klarat de här vikterna som jag, målen liksom som jag har satt upp för mig själv, och att jag har dragit ganska tunga marklyften, då måste jag säga väldigt tunga, och så nöjd med mig själv att jag har klarat liksom öka i bänkpressen, jag har ökat i knäböjen, jag hittar liksom ja, men det som är jag i min träning. Alltså det är så gött och jag är så stolt över mig själv. Och det är liksom det som får mig att känna att jag att jag växer, att jag kommer framåt i min träning och att jag kommer framåt i mitt självförtroende för mig själv också. Att eftersom jag känner att jag kan, när jag lyfter en skitstång till exempel och den är skittung och man får ta i och sen så lyckas man. Alltså det blir sån extrem boost för mig själv och känna liksom att ja, okej, okay, så jag klarar att lyfta 130 kilo i marklyft. Då klarar jag fan av att prata med en, säg åt en kollega att sluta hålla på för att du är jobbig eller elak eller vad det nu är, för att jag vet att jag är stark liksom. Så kom inte och mucka med mig liksom. Och det är, alltså den här världen, det är ju liksom en ganska egocentrisk värld. Och man behöver vara lite kaxig för att klara av sig eller liksom, och leva i det här. Och då kan det vara gött att vara lite stark så man känner att man kan ta plats. Så att min uppmaning, alltså jag känner att det här blev väldigt konstigt YouTube-klipp. Men jag vill ändå säga det här, att jag tycker att folk ska träna mera styrketräning så att man känner sig mer, om en bekväm med sig själv, bekväm med sin kropp, och att man känner sig stark liksom, att man klarar av saker. För att många där ute känner jag att de har liksom inte riktigt det här självförtroende som de förtjänar ha. Man känner sig obekväm med sin kropp, man känner inte att man pallar med liksom. Jag tycker inte att man behöver känna sig så värdelös som jag själv kände att jag har varit. Och att jag vet att andra känner att de är, att man känner att man, men man är nöjd med hur man ser ut och man är nöjd med liksom hur kroppen funkar och hur man mår och allting sånt. Att man känner inte att man måste trycka ner sig själv hela tiden. Man behöver verkligen inte göra det. Men det blir ju lite så för att samhället liksom ser lite ut som att man ska backa lite, i alla fall om man är tjej. Men jag känner att om man har lite mer styrka i kroppen så kanske man kan våga ta för sig mera. Sen så också, med styrketräningen så har jag ju liksom, eftersom jag hittat liksom en slags inre styrka i liksom, men jag har bålkontroll och liksom starka ben, starka överkropp och sånt där. Jag känner mig liksom inte klumpig kanske man kan säga, som jag har gjort tidigare. Jag känner liksom att jag har kontroll över kroppen. Om jag snubblar ut så har jag ändå kontroll på läget, för jag tränar så mycket balans i och med yogan.
Jag känner inte att jag liksom är ostabil i kroppen. Jag känner ändå att om någon knuffar till mig så är det inte jag som ramlar kanske, om inte någon petar skithårt såklart. Men alltså, bara så här, typ halka på isen ute. Jag känner ändå att jag har kontroll över läget. Jag känner att jag känner av liksom, jag kan känna med foten bara, oj nu är det ostabilt här, men kanske jag ska gå lite annorlunda eller någonting. Så med träningen så har jag bara blivit mera självsäker liksom i hur jag beter mig. Jag känner av min kropp bättre, jag känner mig liksom trygg med hur min kroppen fungerar. Och jag tror att det mesta är den tunga styrketräningen. Visst, absolut, yogan och konditionsträning och allt sånt här, dans och allting, det är också bra liksom. Men jag tror att det är den tunga styrketräningen som har fått upp den här basstyrkan liksom och gjort mig mera bekväm. Så ja, det som är min uppmaning är alltså att prova. Det som är min uppmaning är alltså att om du känner att du har lite sämre självförtroende, att du vill bli liksom triggare i själv, prova och testa att träna ordentligt och träna tungt. Träna inte med 5 kilos hantlarna eller 3 kilos hantlarna och gör knäböj med dem. Testa och köra på 30 kilo, 50 kilo, ännu tyngre, 70, 80. Alltså du kommer palla det om du tränar på rätt sätt och liksom inte bara sätter på 70 kilo direkt på stången om du aldrig gjort innan. Men om du tränar för det så tror jag att din kropp kommer må skitbra av det. Och jag tror att din hjärna kommer må bra av det och få liksom jobba lite på riktigt. Visst, det är skitjobbigt att göra 40 knäböj med 5 kilo. Men det är liksom, det sliter mer än vad det är bra. Hoppas att ni tyckte om den här typen av video. Då får ni jättegärna trycka på tumme upp. Tack så jättemycket för idag. Ha det så bra. Hejdå!